Asien stiger efter tullavtal, Hexagon slimmar verksamheten och spänningen stiger inför amerikanska jobbsiffror. Det är fredag den 5 september. Klockan är 8.55. Det här, det är Börsfrukost. Jag heter Jesper Norberg och med mig som vanligt denna fredag så har jag Daniel McPhee från EFN. Kul att se dig igen. Vi börjar med morgonens stora snackis Hexagon som slimmar sin verksamhet genom att sälja ett av sina affärsområden, nämligen Design and Engineering, motsvarande 30 miljarder kronor nästan. Och det gör man till amerikanska Cadence Design Systems. Varför, Daniel, gör Hexagon detta? På en fråga, men enligt mig så är det väl att banta skulden. Jag menar, skulden har börjat komma upp 2 gånger rörelseresultatet för avskrivningar. Det har varit svagare, det här är ett bolag som vinstvarnat tidigare. Men det handlar mycket om att renodla, minska skuld och förbereda för ett mer slimmat bolag när sen avknoppningen Octave ska komma. Precis, alltså affärsområdet som man nu säljer omsatte, om jag har räknat rätt, ungefär $280 miljoner 2024. Dessutom, som du nämnde, Octave kommer att särnoteras någon gång under 2026, första halvåret tror jag det var. Vad innebär allt det här för Hexagon? Vad är det som blir kvar? Hexagon är ju en knepig, det är liksom, man kan läsa årsredovisningar 14 gånger och fortfarande inte förstå vad de gör. Men om vi säger så här, 30% av intäkterna kommer försvinna ungefär. Och 70% blir kvar. Och det som försvinner ska bli ett så kallat renodlat SaaS-bolag och mjukvaror med ganska hög lönsamhet. Men jag tror väl ändå att så här, någonstans särnoteringen, de har ju uppenbarligen inte lyckats liksom sälja de här delarna, om det kanske har varit enklare. Så man kör särnoteringsspåret, och frågan är om de inte har fått lite frågor kring just skuldsättningen och den svagare utvecklingen under de här processerna, så att det vi får se nu är konsekvenser av att putsa och förbättra för att göra det mer attraktivt både på börsen eller utanför. Kan det komma mer? Ja, alltså de har ju sålde ju för 90 miljoner alltså, verksamheter för som hade 90 miljoner $90 miljoner av verksamheten eller av intäkterna under förra kvartalet. Så att men de gör ju saker hela tiden och det är väl också deras uppgift, så det är väl svårt att kritisera det. Vi ska också nämna att Cadence kommer att betala 30% av köpeskillingen genom nyemitterade Cadence-aktier till Hexagon, och resterande del är i kontant. Vi kommer säkert få anledning att återkomma om Hexagon framöver. Däremot ska vi också nämna då att Japans index Nikkei 225 steg ungefär med 1% efter det att USA och Japan undertecknat handelsavtal. De flesta varor som USA importerar från Japan kommer beläggas med tullar på 15%. Exempelvis så sänker man tullar på japanska bilar från 27,5 till 15 just. Dessutom kommer Japan investera $550 miljarder i amerikanska projekt. Tillbaka till Sverige. Den norska affärsmannen John Fredriksen fortsätter att öka sitt ägande i Fabege. Han äger per den 27 augusti 21,3% nu av röster och kapital. Tankar kring det här, Daniel? Ja, alltså svenska pensionsfonder fortsätter att rea ut Stockholmskontoren. Det här är alltså, John Fredriksen köper ju aktierna så att han får ju tillgång om man nästan skuldfritt 75% av värdena. Substansrabatten hela 50% nästan. Sen har det varit svagt i Stockholm och liksom, det är klart att det finns luft i de där värderingarna. Men att John Fredriksen köper, det förvånar mig inte ett dugg. Han är över 20% nu, som du kanske sa då. Vi har pratat mycket om fastigheter du och jag. Är det bra för Fabege det här? Nej, jag tycker väl att det är tveksamt. Men de ska ju rekrytera en ny vd efter Stefan Dahlbo, och John Fredriksen är väl inte känd för att kanske vara den lättaste chefen att ha att göra med. Så att det minskar, enligt min uppfattning i alla fall, chansen att få en vettig och balanserad person som kan driva de här fina objekten i rätt riktning. Och det gäller ju både liksom kontakt med kunder, men också att det finns en otroligt stor portfölj med projektfastigheter som kan utvecklas och bli något riktigt bra om vi ser lite längre tid. Intressant, jag ska notera. Just nu ser det ut som Hexagon kommer öppna upp ungefär 6%. Många andra bolagsnyheter nu på morgonen. Vi kan nämna lite kort att Nibe, viktig marknad är Tyskland. Där har vi sett värmepumpsubventioner ökat med 67% i juli mot motsvarande period förra året. Viktig marknad som sagt för Gert-Erik och gänget nere i Markaryd. Vad har vi på klockan? Vi är snart öppna. Vi kan nämna också lite kort att danska Ørsted, danska vindkraftbolaget, vinstvarnar och sänker prognoserna för EBITDA 2025. Sänkningen hänvisar Ørsted till lägre än normala havsvindar.
under juli och augusti. Det är ett bolag som är ganska mycket i fokus nu, Daniel. Ja, det är inte lätt att driva en verksamhet som från början är svår att få lönsam och sen så får amerikanska presidenten som är helt emot din verksamhet. Så att det här har ju blivit ett riktigt haveri för alla inblandade. Kanske inte för amerikanska presidenten då, som vi får bort det. Så att det har lyckats väl med. Vi ska titta nu har börserna öppnat. Vi kan konstatera som sagt att Hexagon är just nu i detta upp med 5,5-6% ungefär. Nibe som vi nämnde, hur ser den ut? Ja, det är väl upp 2% här ser jag. Men den har ju tappat rätt mycket de här senaste dagarna. Så att 38 kronor är fortfarande inga höga. Det är väl ganska rimligt kanske. Och så ska man ju komma ihåg att liksom, tyska marknaden går bättre jämförelsevis på årstalen. Det är nog ganska väntat. Så att det här ligger i kursen sedan innan på något sätt. Vi ska också nämna att Biko-företaget Biosero som utvecklar integrerade lösningar inom laboratorieautomation, svårt ord det där, tecknade i augusti ramavtal med globalt läkemedelsbolag och har nu erhållit inköpsorder till ett värde av $15,2 miljoner. Den aktien är upp närmare 10% faktiskt. Synsam, Carnegie höjer ut kursen till 70 från 65 ska vi också nämna, och dessutom BioArctic, en av dagens förlorare, ner nästan 10%, har förmodligen att göra med att Nordea sänker rekommendationen från behåll till sälj. Vi lämnar börsen för ett ögonblick. Daniel, du brukar ha med dig ett tema så här på fredagsmorgnarna även denna gången, och temat är aktier med chans till revansch. Det får du berätta mer om. Ja, men precis. Det är väl någonstans det vi alla letar efter, och vad jag gillar i alla fall, man kan ju prata om att det är livsfarligt att leta fallande knivar, men någonstans är det så att om du skulle lyckas köpa någonting som ser liksom problem, du måste ha tillfälliga problem med en verksamhet för att kunna köpa någonting som sen visar sig vara oerhört billigt om du går ut flera år framåt då. För annars får du inte upp liksom vinsterna, då blir det ju ingenting. Om du tittar på de kursvinnare vi har, det kan vara, liksom, behöver inte knappt vara problem, men om du får ökade vinster och ökade multiplar, ja men då är det klart att liksom, du får riktiga kurshus. Du kan titta på Hansa, kontraktstillverkare, de har gått upp över nästan 100% på ett år. Och det är mycket det här, de har haft riktigt svaga marginaler för ett år sedan och nu kommer de in i en period där de har lyckats bevisa att det var faktiskt tillfälliga problem. Då får du upp multipeln och aktien är också då på extrema höjder. De jag tittar på, man säger, det är ju sådana som idag har tillfälliga problem och har gjort det genom att egentligen titta på vilka som har lägre multiplar idag jämfört med snitten på 7 år som jag då bedömt vara en konjunkturcykel. Det här är en screening ska man också säga. Du får ju upp bolagen som du ser där i tabellen plus 5 till om man får läsa i Finansmagasinet då. Det här är ju, när jag tittar lite spontant och lite elak, ett gäng problembolag kanske är fel, men har haft sina utmaningar. Ska man äga det här nu då? Är det det du säger? Vi pratar ju om Nibe bland annat som var på den där listan alldeles nyss. Ja, det är precis det man ska försöka ta reda på. Det är i alla fall där du ska leta tycker jag då. Annars kan du få avkastning genom att bara få tiden med dig. Om du tar andra typer av verksamhet som inte har problem idag. Men många av de här 10 bolagen som jag har tagit fram då tror jag i alla fall att där finns ju nästa års kursvinnare eller kommande årets. Sen så som sagt, det gäller ju att problemen är tillfälliga. Och man måste förstå också vad är det som kommer att driva upp intjäningen framåt. Och gör det så tar du en ganska mycket risk, men du får också vansinnigt bra betalt ofta. Väldigt spännande. Det här kan du givetvis läsa mer om på Finansmagasinet, efm.se, där Daniel har en fullständig analys kring detta. En liten uppdatering, Hexagon upp nu 7%, Biko närmare 9%, Synsam som fick en höjd rekommendation är upp 3-4%. Örstad är ner lite grann, inte så mycket. Vi ska också nämna att Saab har fått en order på radarsystemet Giraffe 4A samt tillhörande tjänster från ett land i Latinamerika, värdet 550 miljoner kronor. Men den stora saken idag får väl ändå vara de amerikanska jobbsiffrorna, kommer 14.30 svensk tid. Förväntat är 75 000 nya jobb. Kan jag tillägga här att privata sektorns ADP-siffrorna kom igår in på lägre än väntat, 54 000 nya jobb, väntat var 65 000. Hur uppspelt är du inför det här, Daniel? Inte det minsta, jag får säga. Det är väl där vi kanske skiljer från oss varandra. Men jag fortsätter nog att
missa saker som kanske är uppenbart väldigt relevant och sen så får jag sitta och räkna. Det kanske, man vet, det kanske blir att titta lite på Nibe idag då istället. Men nej, men det kommer ju vara superkul såklart. Den största uppgången i modern tid i fastighetssektorn var inflationsdata från USA som kom om det var hösten 23. Så att det kan få enorma effekter, sådana här typer av saker. Vi kommer sända extra här på efn.se i samband med det här. Vi startar väl strax innan 14.30 misstänker jag. Jag tänkte att vi avslutar där, Daniel. Vi ska nämna att Börsfrukost är givetvis tillbaka på måndag morgon 8.55 som vanligt. Missa inte Börslunch 11.45. Idag blir det en dos börspsykologi, kan vi alla behöva då och då. Kristina Salberg från Compriser kommer och Niklas Lonninger från Opti. Jag tror det är många som behöver det, Daniel, så att, titta på det. Och fram tills dess och inför helgen har det fortsatt underbart och njut av det fina vädret. Tack för att ni har tittat. Tack.